Idag är det tisdag den 4 juli. Klockan är strax innan 9 och jag ska alldeles strax bege mig in till stan för att fylla på mina fransar. Därav att de ser ut som de gör nu, för att de behöver påfyllning. För som ni säkert vet så har jag fransförlängning och det fyller jag på var tredje vecka. Och nu är det dags. Men efter fransarna kommer jag gå direkt till tågstationen och ta ett tåg till Stockholm för att jag ska idag träffa Jennifer. Also known as Jennifer. Så vi ska ses över en lunch och det ska bli jättemysigt. Men först måste jag få någonting i magen innan jag drar. Så let's make some breakfast. Jag tänkte göra avokadomackor. Surprise, surprise. Så. Sen ska vi slice upp den här. Hoppas den är mogen. Ja! Kolla, den är perfekt. Så. Och sen ska vi såklart ha tomat. Alltså jag tror inte jag kan äta avokadotoast utan tomat. Och sen det som gör dem så jävla goda, aromat. Och jag vet att det här är farligt och bla bla bla. Men allt är fan farligt idag. Och självklart lite bravojuice. Okej, min outfit då. Och just det, här står våra resväskor. För att på torsdag drar vi till Marbella. Om ni inte visste det. Så då kommer jag vlogga hela tiden. Men hur som helst, min outfit idag. Inte något jätte, liksom speciellt. Vänta. Först har jag mina solglasögon från Celine Paris. Kommer kanske inte behövas dock för att det ska vara möjligt idag. Men sen har jag min boybag. Och sen har jag en sliten jeansjacka. Jag har en sån här slapp grå t-shirt med så här inbyggd choker. Och sen har jag en liten volangkjol. Och mina Marantz. Jag mötte upp Jennifer. Hallå! Och vi har satt oss på Audi, heter det så? Ja. Och vi tänkte käka lite lunch. Yeah. Jag vet inte vad jag ska ta. Jennifer säger att det finns goda köttbullar här, så jag kanske tar det. Men jag ska kolla nu. Kolla vad gott. Köttbullar. Och vad är det här? Typ inlagd gurka. Mm-hmm. Pressgurka. Ja, vi har lite bröd och så har båda varsin cola. Potatispuré och lingon. Och vi tog samma sak. Mamma. Nej, jag gillar inte. Jag provar. Så här är killen. Alltså, det här. Nu har vi satt oss på Fridays. Och har köpt in lite efterrätt. Så jag tog någon Oreo Grace Moise. Och sen tog jag någon lemonad med jordgubb och lime och grej. Och Jennifer tog en brownie. Mm. Vad är det på? Glass, kolasås och chokladsås och nötter. Här är den kända moppebilen. Fy fan vilken söt. Ja, visst. Det ska bli så jävla kul att åka. Det känns typ som att man kör 180 när man kör 50. Sån här. Hallå. Tack. Men, ja. Hur många hästar har den här? Två. Seriöst? Woo!
i drive-innen på Max och ska köpa lite middag. Hej! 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 Två halloumi mål. Hallå, ditt kaffe här. Ja. Max original, green and garlic, kaffe till år, lite stavkring med pesta i taco, smältost, bearnés, panikari, skruttmatte. Okej, green garlic. Green garlic. Ja. Han räknade verkligen upp alla dipper i hela. Det var ju inte tre stycken. Det var ju... Det är Jessica som säger det. Göm dig. Jag letar efter dig. Du var på sämre bäst, din jävel. Herregud. Mat. Jag ska liksom låta upp det. Oj, en till dörr. Ja. Okej, ska jag stänga? Vilken stänger man först? Nej. Nu tänkte vi käka lite grann. Vi tog båda två den här halloumi-burgaren och jag har faktiskt aldrig provat den, så det ska bli spännande. Och sen, varför fick vi en bearnaise när jag sa... Nej, jag hatar bea. Skit. Ah, vad dåligt. Skit, Maxi tar mig. Hallå. Nu ringer Fredrik. Ja, är det Fredrik? Mamma, är du? Nej, det är pappa. Okay. Nu ska vi spela kubb. Så det är... Jennifers brorsa, Hugo. Vill du ge en shoutout till dig själv? Nej, tack, det är inte. Men, var inte blyg! Terrios! Hur fan sa man det? Bra jävla fråga. T-E-R-I-O-S. Och Fredrik! Fredde! På YouTube. Nu kör vi. Vad är lagen då? Är det tjejerna mot killarna? Ja, absolut. Åh jävlar. Här är min kubb-outfit. Så Kenzo tröja jag köpte idag. Kjol, Jennifers mjukisbyxor och Jennifers skor. Nej. Ja. Okej, hej alla Lins prenumeranter och följare. Prenumeranter och följare. Just nu sitter vi och gör en live på... min mobil. Klockan är cirka 23:51. Jävlar vad din kamera är tung, alltså jag orkar inte ens hålla den. Vi får jättemycket roliga kommentarer på liven här. Hej vloggen, hej vloggen. Hej, hola, hej. Okej, hej då liven. Det var trevligt att råkas. Hej då liven.